Nu ska URs demokratiserie handla om skatter. För skattepengarna är ett av politikernas viktigaste verktyg. Skatten vi betalar på det vi tjänar och det vi köper hamnar i statens spargris och delas sen ut igen till oss alla. Hur? Det bestämmer folkets representanter, politikerna. Mariana på Skatteverket förklarar hur det funkar. I Sverige så betalar alla som jobbar och alla företag skatt. Och det beror på att det finns en hel del saker som kostar i vårt samhälle. Till exempel bygga vägar. Järnväg, det kostar också. Skola. Sjukhus. Och dagis är sådana saker som kostar. Vårt rättsväsende. Polis, fängelser. Sen har vi parker som kanske måste underhållas och rustas upp. Fotbollsplaner. Vi har våra äldre som vi måste ta hand om. Brandkåren är också en del som behöver få vara med i det här. Och allt det här finansieras av våra skattepengar. Politikerna är ju de som bestämmer vad alla skattepengar ska gå till. Så att om det behöver satsas på till exempel skola, då väljer de att lägga på det. Om det behöver satsas på våra äldre, så lägger man på det. Och det är politikerna som bestämmer. Och det sättet vi kan påverka, det är genom att rösta på det parti som vi tycker lägger pengarna på rätt ställe enligt en själv. Så det är på det sättet som skatter och politik hänger ihop. I Sverige vill de olika partierna lägga skattepengarna på ungefär samma saker. Men en skillnad är hur mycket skatt de vill att vi ska betala. Vänstern tycker vanligtvis att vi ska betala mer i skatt och högern mindre. Du föddes i Sverige. Och eftersom dina föräldrar betalar skatt behövde de inte betala de 25 051 kronor som din förlossning kostade där på sjukhuset. 25 051 kronor? Ja, sjukvård är inte gratis. Men i Sverige betalar vi för den tillsammans. Med skatten betalas ett vaccinationsprogram för alla barn så att ni slipper mässling, röda hund och så vidare. Nu sticker det till lite. Aj. Det var sista sprutan. Du har också njutit av förskolan, grundskolan och fritids. Detta har kostat skattebetalarna hundratusentals kronor som de betalat med blandad glädje. Till dig. Tack, jag vet inte vad jag ska säga. Säg ingenting, bara le med dina perfekta tänder som innan du fick en skattebekostad tandställning såg ut som gapet på en flodhäst. Vad har du gjort idag? Jag har shoppat. Just det, en av svenska barns favoritsysselsättningar. Tack vare barnbidraget som finansieras av skattebetalarna kan du njuta av en massa kul shopping och annan lyx som andra bara skulle drömma om. Minns du när du bröt armen när du tränade karate? Ja. Eller den gången du fick lunginflammation? De läkarbesöken var inte gratis för skattebetalarna. När du har fyllt 13 år har du kostat skattebetalarna 1 716 369 kronor. Tack. Stannar det där? Nej, det gör det inte. Din jobbiga urinvägsinfektion kostade 20 820 kronor. Va? Du skulle inte säga det där. Och benbrottet i Åre gick på 20 096 kronor. Du ska gå klart grundskolan och kommer förmodligen gå på gymnasiet. Utan avgift såklart. Om du fortsätter studera tills du blir 21 kommer du att ha njutit av 2 564 585 skattekronor som dina medmänniskor betalat i skatt utan att du själv bidragit med ett enda öre. Men sen får du förhoppningsvis ett jobb så att du kan börja betala skatt du också. Lycka till! Tack, jag ska göra mitt bästa.